Hej, det är jag som är David Stjernholm. Min nya bok Förenkla på jobbet och det krångliga lätt handlar om hur vi kan förenkla allt det där som vi tycker är komplicerat på jobbet och som tynger oss varje dag. Det är ju så mycket behagligare och effektivare om arbetsdagarna blir smidiga. En sak som har hängt över mig och tyngt mig alldeles i onödan de senaste 2 veckorna är det faktum att jag ännu inte hängt upp den här ganska maffiga älgtrofén som min svärfar har skjutit på min kontorsvägg. Alltså, han sköt älgen i Jämtland, men jag ska hänga upp den på väggen. Och varje gång som jag sett den här trofén ligga oupphängd på mitt extra skrivbord så har jag tänkt, just det, jag måste ju hänga upp trofén. Och allt mer tyngd har jag känt mig. Och man kan ju tycka att detta inte är ett så stort problem. Min verksamhet står ju inte direkt och faller med detta. Men det retar mig ju varje gång jag tittar åt det hållet, och med åren så har jag lärt mig hur stor skillnad det gör för hur jag presterar om jag är frustrerad jämfört med om jag känner mig inspirerad. Så nog har det ändå en stor betydelse. Men frekventa små krångel som detta och stora andra också för den delen kan lösas genom den metod som jag delar med mig av i boken. Allt bygger på att vi tar reda på vad som är själva orsaken till att det vi tycker är krångligt eller frustrerande inträffar. Så grundläggande som möjligt. Så jag gjorde det. Och i mitt fall så handlar det om en rad oklarheter. Får jag borra i de här 1800-talsväggarna för fastighetsägaren? Vad för slags skruv kommer att hålla? Hur jobbig är en borrmaskin att konka på till och från tåget egentligen? Jag eliminerade de här oklarheterna och nu är faktiskt trofén uppe. Och jag är lättare till mods, jag kommer då på fler idéer, får mer saker gjort och har en skönare kontorsarbetsdag tillvaro. Och vill du förenkla sånt som är onödigt betungande i ditt jobb så kan jag varmt rekommendera förenklingsboken. Men jag är ju såklart part i målet, minst sagt.